Sia hoppar av Farmen. Nu avslöjar Victor okända anledningen, hade ingen. I kvällens avsnitt av Torpet väljer Sia plötsligt att packa sina väskor och åka hem. Nu berättar Victor sin version av situationen. Farmen 2023 är i full gång och likaså sidoprogrammet Torpet. Precis som förra året är det bra att hamna på torpet, för det är där man kan vinna de åtråvärda amuletterna. Nytt för i år är dock att amuletterna kan användas när man vill för att få fördelar ifall man hamnar i tinget. Något som däremot sticker ut från årets säsong är att 5 deltagare redan valt att lämna programmet. Först var det Madeleine Madde Olofsson, 51, som valde att lämna på grund av personliga skäl. Efter det har även Sandra Göransson, 40, lämnat och hon hade problem med magen och i måndagens avsnitt valde både Andreas Gaffin, 42, och Karin Kolberg, 39, att kasta in handduken. Detta efter ett romansrykte gått kring Andreas och Sia Stenmark, 27. Farmen Victor och Sias avhopp, förlorare. Alla dessa avhopp är något som irriterat många tittare och i kvällens avsnitt ger Victor Bergström, 28, sin syn på saken. Ja, när Sia också berättade att hon skulle lämna så var det väl inte mer än så. En till förlorare, en till loser. Att Sia nämnde att hon har migrän, det är också bullshit, säger Victor i programmet och fortsätter. Tråkigt för henne, jag skiter egentligen i vilket. Men för min del är det alldeles för mycket avhopp, det är sjukt.